Bröd har mänskligheten ätit i årtusenden. För att kunna äta bröd krävs det dock att detta är bakat. Och för att kunna baka bröd krävs det mjöl. Och för att driva runt tunga kvarnstenar som malde säden till mjöl användes länge vattenkraft. Stilla flyter Lillån genom Alingsås. Och detta är ett av få undantag där det finns lite större fallhöjd på vattnets väg från den lilla sjön Gärsken mot sitt utlopp i den stora ån Säveån och senare i den stora sjön Mjörn. Tänk vad rofyllt det är att från sjön Gärsken gå mot Alingsås centrum på en gångväg som så fint passerar längs och över Lillån. Gärskaström. Och visst är det särskilt vackert i vårsolen, nu när det är rent, innan grönskan har kommit. Det är något visst med vattnets lugn här, i Kvarndammen, lugnet före stormen, och det ska kasta sig ut för fallet. Det är inte något högt fall här vid Stampens kvarn, men fallet har ändå utnyttjats under många år. Redan så tidigt som 1727 anlades en stamp här. En sådan användes för att bearbeta vått ylle genom att en stor hammare hamrade yllet. Jonas Alströmer, den stora Alingsås-manufakturisten, vem annars i Alingsås vid denna tid skulle ha anlagt stampen. Och det var även han som drygt 30 år senare ersatte denna med en vattenkvarn. Kvarnen har senare under 1800-talets slut och under 1900-talet byggts om och till och moderniserats. Vattenhjulet har ersatts med turbiner och elmotorer har även fått hjälpa turbinerna med driften, då vattenkraften från det lilla fallet inte alltid har räckt. Fram till år 1976 fungerade kvarnen som kvarn, och efter nedläggningen blev den till ett museum. Och den har även restaurerats och rymmer idag även kulturverksamhet med bland annat konst, hantverk och musik. Gör ett besök här någon trevlig sommardag då kvarnen är öppen och du kan se på dess bevarade interiörer innanför denna kraftiga port till kvarnbyggnaden. Stampa bara av dig eventuell jord och eventuellt grus som kan finnas på dina skor, så att inte detta dras in i Stampens kvarn. För vid Stampens kvarn ska man väl ändå stampa. Tänk att det finns en trappa ner till ån här, precis intill den gamla Stenvallsbron som bär Västra stambanan över denna lilla å. Jag undrar hur det såg ut här på Jonas Alströmers tid. Det var på manufakturens tid, långt före järnvägens tid och industrialiseringens tid. Mycket har förändrats här sedan dess, och mycket vatten har runnit under bron här och andra broar i staden som korsar Lillån. Men den lilla ån flyter då, som nu, från den lilla sjön Gärsken förbi Stampens kvarn på sin väg mot sitt utlopp i den stora Säveån och den stora sjön Mjörn. Är det någon mer än jag som efter allt detta malande är sugen på en skiva gott bröd nu?